Här i blåsvärdet ser vi Västerbottens provinsbank mot, vilka möten är Jan Nilsäter? VK, Västerbottens kredit. Mot VK, vad står det? 0-0. Ja, vi pressar ett hårt dominerat kan man säga. Ni är en nystartad bank, Västerbottens provinsbank. Hur många anställda har ni egentligen? Dagsläget är 2, i augusti är vi 4. Och hur många har ni här i laget? Ja, alla 2. Ni har alla 2 med? Söder och kunder. Det låter fantastiskt bra. Vem tror du är, vilka håller du som favorit här i turneringen? Ja, det är vi. Det är ni? Vi är favorit. Och vad grundar du det på? Jag tror att vi har bästa laget och bästa spelförståelse som är riktiga. Kanske även de tyngsta spelarna. Framförallt de tyngsta. Lycka till, Janne. Tack.